En gammal kvinna på väg någonstans i livet. Vi sitter här i Orenburg vid en blomsterplantering kan man säga. På plussidan kan vi säga att vi har fått bussbiljetter. Ja, eller vi fick dem inte, vi köpte dem faktiskt. Minus är att vi har inget internet alls. Vi är bortkopplade från världen. Vi får se hur långt vi orkar gå denna dag. Det finns en Lenin att se. Det finns en flod att se. Och ett annat kul.